Fy fan vad du är äcklig där, alltså. Du sitter och petar i näsan av. Fy helvete. Tror du själv då? Att jag skulle finna i näsan av? Men vad fan alltså, jag ser så verkligen att du petar i äcklig näsan. Hej David, är du verkligen säker på det? Är du det? Eller är du säker? Huh? Är du säker? Är du seriös? Nej.